Välkomna till Börslunch. Idag ska vi snacka teknisk analys. Vi ska ta tempen på börsen, valutor, metaller och till och med laxpriser, eller hur? Ja, det stämmer bra, Johan. Och det gör vi tillsammans med Nils Brobacke och Martin Hallström. Välkomna. Jag tycker vi börjar med att titta hur det har gått på Stockholmsbörsen. Och vi börjar med ett långsiktigt perspektiv. Har vi kommit upp i femte vågen här, Martin? Ja, vi har ju pratat de gånger vi varit här om att börsen rör sig i fem vågor uppåt. Både USA och Sverige har vi tagit upp. Och jag tycker vi ser tydliga tecken på att vi nu befinner oss i den femte avslutande vågen, vilket vi har gjort här nu i ett par års tid. Men att vi nu börjar komma in i en rätt så mogen fas av den här börsvågen. Säger ingenting om att det är stundar att vi är på väg att bryta, men man ska vara medveten om att vi är i en mogen börsfas här nu. Om vi zoomar in lite då, hur ser det ut där? Ja. Alltså på Stockholmsbörsen. Tittar vi på OMXS30 så är det ju ett osäkert läge nu här. Vi hade ju en sättning i början på februari och jag tror att den satte rätt så stora sentimentsmässiga spår i aktiemarknaden, vilket gjorde att vi fick ett förhöjt utbudsnivå här 15,85, 16,10 och där kommer det komma ett säljtryck oavsett fundamenta eller geopolitik eller makrohändelser. Håller du med, Nils? Ja, vi var ju här 2 februari sist. Det var ju en fredag. På måndagen så skedde den här enorma VIX-explosionen, största rörelse i VIX-index som någonsin har hänt då. Så vi säljer av hårt, men februaribotten 1500 försvarade sig i april. Sentimentet gick från positivt i början av året till att folk faktiskt började bli negativa, eller kortsiktiga handlare blev negativa vid aprilbotten. Och så har vi börjat ralla upp här. Så att jag är försiktigt positiv. Jag tycker att det ser bra ut. Försvarar vi 1590-nivån, det vill säga ungefär 7 punkter högre än vad vi handlades den 2 februari. Då tittar jag på 1630. Tar vi ut 1630 är det 1675 på uppsidan så gäller för mig. Då. Det jag ser där är att vid de här nivåerna så kommer en stor del av investerarkollektivet som var med i den här sättningen, som inte vill vara med om det här igen, känna att de har fått en andra chans och komma ur. Så att det kommer komma ett säljtryck där, även att rapportsäsongen kom in bra. Så nu står ju det här tidigare säljtrycket mot det nya positiva sentimentet från en hyfsad rapportsäsong. Så det ser dragkamp just nu, så att det är ett spännande läge. Men säsongsmönster, kollar ni på det? Sommaren brukar vara svag. Jag tittar inte så mycket på säsongsmönster. Det har inte funkat sen 2016. Nej, inte jag heller. Jag brukar strunta. Men om vi kollar i USA, det ser nästan ännu snyggare ut. En typisk triangelformation, eller? Ja, alltså det är en skolboksexempel om man jobbar med teknisk analys att se en symmetrisk triangel. Det här är ju liksom, ser ju rätt så positivt ut. Den konsolideringen vi har haft nu har ju då brytit upp på ovansidan, vilket talar för att vi kanske kommer få se en lite mer efterfrågestyrd börs. En ytterligare aspekt på det här är ju att då, småbolagsindex samtidigt bryter upp till nya högsta nivåer. Och det tyder lite på att det finns en riskaptit nu när småbolagen är de som drar i börsen. Vad är din syn på det? Ja, vi har ju stängt några gånger här, några veckor här nu över 2700 som är nya skiljelinjen på nedsidan. Då. Jag är försiktigt positiv även här. Oklart om vi ska ta ut all time high och den här gigantiska bulltrenden ska fortsätta. Det kan vi inte se nu. Men det är fortfarande osäkert i sentimentet och jag tror att vi kan få en sån här lågvolatil, väldigt försiktig uppgång här. Nosa upp mot all time high. Ja. En liten sån brasklapp lägger in är HYG, High Yield Corporate Bond Index. Den handlas långt ner i intervallet och vi behöver se att den håller ihop, för annars kan det bli en ganska osäker marknad om den säljer av. Mm. Däremot har vi vinstförväntningarna. De fortsätter stödja. Ja, vi hade ju en parabolisk uppgång här under hösten och in i januari. Och jag tror anledningen till att vi inte har fått en kraftigare rekyl utan att vi istället konsoliderat tidigare är just att vi har sett vinstförväntningarna stiga successivt under hela våren här. Och det har, tror jag, har hållit upp riskaptiten i marknaden. Fått också att värderingsstödet och självklart har ökat under den här perioden. Så din brasklapp är High Yield Corporate Bond Index, ja. Men din brasklapp är eufori och riskindex. Det har vänt ner. Vi hade med det i februari när vi var här senast också. Det är ett index jag har satt samman där jag mäter dels nivån av eufori i marknaden, dels då styrkan i konjunkturen. Vad är det som är intressant med den här grafen? Det intressanta är ju att alltså, desto högre, det är den orangea grafen, då, desto högre värde, desto mer optimistiska är man, desto bättre går konjunkturen. Men det finns ju en gräns till hur optimistisk och hur bra konjunkturen kan gå. Och när vi väl rullar över och vänder från extremnivåer så brukar det vara ett så bra signal om att vi är i slutfasen av en uppgång. Och
nu har vi vänt ner. Det är ingen timingindikator, men det är en tydligt tecken på att vi är i slutfasen av den uppgången vi har sett här nu sedan 2008. Och om vi går vidare till valutor så har vi ju sett en kraftig dollarförstärkning under våren både mot kronan och euro men även många andra valutor. Och Nils, ditt favoritcase är dollar mot SEK. Ja, generellt positivt till dollarn i år. Alla var ju väldigt negativa i början av året. Favoriten är SEK. Vi var faktiskt vid exakt 7,9 när vi satt här förra gången. Och när då sentimentet är så pass negativt och köpare börjar komma in, då går det snabbt. Vi bryter 8,3. Uppgången accelereras och över 8,55 så kan man bekräfta att den större formationen är bruten på nedsidan. Troligtvis har det kommit in många långsiktiga trendföljare. Och det är en förvaltningskategori som förvaltar otroligt mycket pengar. Och de har med stor sannolikhet gått lång dollar här. De har en väldigt liknande köpsignal. Så att jag tittar på en hälsosam konsolidering. Håller 8,55, då är det fortsatt upp för dollarn mot kronan. Så dollarn kommer fortsätta stärkas mot kronan? Det tycker jag ser intressantast ut här. Ser det likadant ut mot euron? Ja, jag tycker att det är väldigt talande vad säljare gjorde uppe vid 10,5. Jag sitter och tittar på ett återtest av 10 kronor, så det är en bit ner. Jag tror jag skickade den här grafen igår och vi har kommit ner ytterligare under 10,2 nu. Så att kronan ser faktiskt starkare ut mot euron än mot dollarn skulle jag säga. Spännande. Vi ska prata lite bolag också. Båda ni vill snacka om MTG. Ja, jag tycker MTG är rätt intressant här nu. De står inför en uppdelning av bolaget i två. Det tror jag kommer hålla upp intresset. Jag tror de kommer synliggöra värden som nu finns i bolaget som inte prissätts. Och framförallt så tycker jag guldägget är MTGX. Underläggen e-gaming som kommer fortsätta som MTG. Precis. Och de växer med jag tror de har en CAGR på 25-26% per år de kommande 5 åren. Så att, det här är ju extrem tillväxt. Sen gäller det ju för bolaget att omsätta det till vinstkronor också, men alltså, fokus kommer nu vara på tillväxten. Så det ser bra ut fundamentalt. Hur ser det ut tekniskt? Jag tycker vi får bekräftelse på den här bilden i det tekniska också. Vi har haft en lång stigande trend, var nere och testar av stigande trender och 200 dagars glidande det här lite tidigare i år. Och sen kom rapporten då som visade på bra omsättningstillväxt och inlett en ny uppgångsfas. Såvida inte börsen generellt sett skulle gå ner kraftigt så tror jag att MTG kommer gå betydligt bättre än index. Håller du med, Nils? Ja, 1330, eller 330 kronor om du håller ihop. Ser jättetrevligt ut tekniskt. Och på det så är ju MTG spännande fundamentalt. Vi har ju gaming och e-sportdelen som är det häftiga, tycker jag, då, där man är väldigt långt fram. TV-delen kan man väl kanske ge bort till någon annan, men fokusera på gaming. Den har värden också, för det är bra sporträttigheter och för de som är ute efter den typen av exponering kanske inte vill ha e-sporten. Och när det delas upp så kanske de attraherar nya typer av investerare också. Så jag tror båda kan lyfta faktiskt när det väl splittas. Men du är lite tveksam till TV-delen, Nils. Jag är mer intresserad av gaming och e-sporten, för jag tycker globalt har en helt annan. Därför blev du inte jätteglad när vi fick en nyhet om att Telia lägger bud på Det är väl ett rykte än så länge. Då. Och det kan väl vara så att det kanske har liksom kommit ut för att folk där inte är så sugna på det. Men jag kommer hit med ett positivt case på Telia. Vi pratade om det sist. Jag tyckte det var bra att man började gå mot ett nordiskt pure play. Man gjorde sig av med dumma exponeringar. Spotify sålde man, visst till en jättebra vinst, men det är, man ska fokusera på core business. Och så får vi det här ryktet idag att man ska börja titta på Bonnier TV. Och jag tycker inte att det är smart. Jag tycker man ska fokusera på det här återköpsprogrammet. Det indikerar ett starkt kassaflöde, bra kapitaldisciplin. Jag tycker man ska hålla sig till det och inte börja köpa på sig liksom något som man inte kanske är så duktig på. Då. Mm. Bra. Vi går vidare till Stora Enso. Du har pratat om Stora Enso ett par gånger. Eller hur? Ja, jag vill uppmärksamma Stora Enso. Bara, för jag har pratat om det varje gång jag varit här tror jag, sedan 2016 och pushat det här caset. Nu senast när jag var här i februari så bytte vi fokus från omstrukturering till att vi såg att prishöjningar på papper inte var med konsensus ännu och att vi trodde det skulle driva kursen. Vi har gått upp 30% sen dess medan börsen i princip stått stilla. Så att, nu har vi kommit upp till tekniska motståndsnivåer. Vi har negativ momentumdivergens. Jag tror det är dags att tacka för sig nu. Jag kommer inte prata Stora Enso igen när jag kommer nästa gång. Vad har hänt vågen vi såg där i slutet? Ja, den har en lite annan struktur. Men jag tror att uppgången är nog färdigställd i det här bolaget just nu. Ser det likadant ut i hela skogssektorn?
Nej, det är lite annorlunda strukturer. Men som sagt, Stora Enso har gått för mycket just nu. Om vi går vidare och pratar lite lax, så har du med en graf, Martin, på vattentemperaturen. Ja, jag tycker... Varför? Jag tror att det är en sektor som gått väldigt starkt i år. Vissa bolag har till och med dubblerats. Och nu har vi sett en liten rekyl ner på en 10% generellt sett, där många kanske vill komma in. Och jag tror att det är fel att försöka dippköpa här. Mm. För jag har sett att laxpriset har gått kraftigt uppåt. Ja, här ser vi att temperaturen har gått ner. Varför liksom påverkar det laxen? Laxpriset har gått upp bland annat för att vi har haft dålig tillväxt för 2016-generationen och kall vinter. Och det har gjort att vi har fått stigande laxpriser. Men den här härliga försommaren vi har fått nu har gjort att vattentemperaturen har stigit, som vi såg på grafen innan här. Och nu har den återhämtat sig och är tillbaka på normala nivåer. Och det kommer göra att vi får en kompensation i tillväxten på 2017-generationen. Vilket gör, tror jag, att laxpriset kan tappa en 30 notkilot kanske under sommaren här. Mm, men nu tappar de lite här. Vill laxarna ha det varmt eller kallt? Laxarna nu vill ha det varmt. Då äter de bättre, eller? Äter de bättre, får bättre tillväxt och bättre skördar då. Och då tror jag att vi under sommaren här kan få se ett tapp på laxpriset. Och korrelationen mellan laxaktier och laxpriset, var ett svårt ord. Mm. Det ligger runt 85-90. Så, att så som laxpriset går, så går laxaktierna. Vi har en till laxgraf här. På det. Exakt. Man ska alltså inte köpa den här dippen. Exemplifierat med SalMar, som har dubblerats i år. Den har ju nu brutit ner ur den stigande trendkanalen, satt en ny lägre botten. Jag tror inte det är läge att man ska köpa här. Utan snarare om det kommer upp mot de här trendlinjerna som de har brutit igenom på en upprekyl, så tror jag snarare att man ska sälja av och kanske komma in efter sommaren i så fall igen. Till och med ett short case? Ja, 20%. Mm. Och, vi ska prata lite. Du snackade om dollarn förut. Vi ska snacka om guldet. Det går ju lite hand i hand, eller hur? Absolut. Det hänger ihop. Vad tycker du om guldet? Har man en positiv syn på dollarn, då bör man kanske ha en positiv eller negativ syn på guldet. Då. Vi har varit uppe vid väldigt spännande nivåer i år. 13,50 är en nivå som har hållit ihop flertalet gånger. Vi har haft ett jättepositivt sentiment, vilket talar för att när grafen börjar toppa ur, så ökar sannolikheten för att få en bra försäljning om det vänder. Nu sålde vi en av här i april. Jag hade så klassiskt aktiekillar som ringer och frågar om guldet. Ska vi köpa? Och det är ofta en bra tell. De håller inte koll på guldet, men när det börjar komma upp till kritiska nivåer så blir de ofta intresserade. Och det markerade toppen igen. Då. Bryter vi 12,80 här på nedsidan, då ser det ännu mörkare ut för guldet. Det är väl den lila linjen där? Eller? Ja, exakt. Vi har kommit upp och återtestat toppen av konsolidering 13,10. Då. Men bryter vi 12,75, då sitter vi och kollar på 1200 i nästa steg. Så det är betydligt längre ner. Håller du med, Martin? Ja, absolut. Allting handlar ju lite också om riskaptiten. Vad som händer i aktiemarknaden generellt. Men absolut. Det var det jag tänkte fråga om. Är det så att det är negativ korrelation mellan aktiemarknaden och guldet? Det brukar tendera att vara så. Spännande. Vi har en allra sista graf. Koppar, Nils. Just det. Koppar är, tycker jag, superspännande, både om vi kollar på det fundamentala och det tekniska. Något som pratas otroligt mycket om, det är det här litiumcaset. Och elbilar. Elbilar, batterier, litium. Men missar man att prata om koppar då, tycker jag? Jag vill kolla på koppar istället. Koppar är något som används i mycket, många delar av när man bygger en elbil. Då. Och om vi kollar på det fundamentala, så har reservgraden sjunkit med nästan 60% på 15 år. Tittar vi på priset, så har kostnaden fördubblats under samma period. Vi har stora fina gruvor som börjar tömmas eller redan är tagna. Det finns fina gruvor i till exempel Afghanistan och Iran, men där är ju risken extremt hög. Vi har Kina som har väldigt stora miljöproblem. De är världens näst största producent av koppar och de börjar skära ner. Så vi har flera fundamentala triggers som gör att kopparpriset kan stiga. Jag tycker ändå att det tekniska är det viktigaste. Så $300, jätteintressant som vi såg på grafen. Den har hållit ihop. Vi har haft många veckors konsolidering här. Och det ser ut som vi har bytt ut från en större nedåtgående trend i koppar. Så jag tycker det är superintressant för 300. Skulle den fallera, då vänder jag på steken. Då ser det snarare negativt ut. Spännande. Vi har ingen graf på det, men du har snackat om oljan också. Ja, exakt. Vad tycker vi det? Något vi ska notera med oljan är att trots att vi har haft en dollaruppgång, så har oljan stärkts. Och det är ganska ovanligt. Så det finns en underliggande kraft i oljan. Då. Den är stärkt ännu mer mot andra valutor.
80 handlas vi nu. Vi har kommit ner lite. Ser överköpt ut och det har å andra sidan sett ut hela året. Så att, skulle vi bryta 80 finns 100 ovan. Men jag lutar nog snarare på kort sikt att vi får en rekyl. Och då ser 75 och i andra hand 70 intressant ut på nersidan. Underbart. Tack. Vi är tillbaka nästa måndag. Tack för oss och trevlig helg.